Hej och välkomna! Så kul att så många kunde komma hit till Axelssons gymnastiska institut. Jag heter Gudrun Sköld och jag är här för att informera er om friskvårdskonsultutbildningen som finns på Axelssons. Och då säger jag så här när jag summerar lite från de åren jag har varit med. Så en del startar eget, själv kanske, och fortsätter att utbilda sig på en av de utbildningarna som finns på Axelssons och blir massageterapeut. Och som du till exempel gör. Och sen så kan man då fokusera på det. Andra slår sig ihop några stycken och skaffar någon lokal och så har de lite olika ben att stå på. Och nu börjar det mer och mer dyka upp heltidstjänster ute på företag där man anställer friskvårdskonsulter. Så jag vill påstå att friskvårdskonsultutbildningen finns det ett stort behov för i marknaden. Och jag vill varmt rekommendera den. Som ni ser här på min första bild så är det en årsutbildning. Man träffas vid 11 tillfällen och då är det förlagt till helger. Sen har vi då innehållet, det ska jag gå in på. Och då har vi kroppskunskap och anatomi. Och där får man då utbildning utav lärare som går igenom hela kroppens funktioner. Och det är ganska mycket basinformation, skelett, lederna, musklerna, hur de här fungerar tillsammans. Och sen kommer den klassiska svenska massagen. Och det är en massage som är känd inte bara i Sverige utan den är också känd utomlands för att vara en väldigt kvalificerad massage. Så man får lära sig hela tekniken, hur den är uppbyggd, och sen får man massera och bli masserad. Och sedan ingår det också sittande massage. Och det är ju väldigt bra, man kan göra ute på arbetsplatserna utan att man kan ha kläderna på. Och man frigör rätt mycket arbetskapacitet och stelhet, muskelförlösning och så med sittande massage. Och sen har vi ansiktsmassage. Och det är också muskelspänningar som släpper. Sen kommer vi till stresshantering. Och första här med stresshantering och kommunikation, ja det är ju lite grann att analysera, vad är egentligen stress? Yoga finns med och det handlar ju också om att känna att man stannar upp i livet och tar det lugnt, andas, mediterar och får ny insikt till att få ett lugn för att orka med det stressade samhället som vi lever i. Och sen utmattningen då, vad som kan hända som sagt om man går i väggen. Man kan komma tillbaka, och det är väldigt många som gör det. Men det är synd att det ska gå så långt så att man hamnar där i utmattningen. Ja, och sedan så har vi individ- och grupputveckling. När man har lärt sig de här sakerna som massagen och yoga och kroppens funktion och träna mycket på det. Ja, sen är det väldigt viktigt, hur ska man föra ut det? Och då har vi individ- och grupputveckling. Hur kan man kommunicera ut det här? Grupp, man jobbar väldigt mycket i grupp. Och vi brukar vara runt 35-40 kanske i en sån här grupp. Och då lär man väldigt mycket av varandra också. Och sedan coaching. Och det är någonting som är ett ord som är väldigt, om man får säga, populärt nu. Men här lär vi ut coachens tekniker och sen får man även här träna på att vara coach och vara coachee. Och så kan man använda sig av den här tekniken, både till sig själv och till andra. Och fortsätta utveckla sig om man vill bli certifierad coach. Och sedan så har vi friskvård i konsult i praktiken. Ja, många som går den här utbildningen har ju ett mål att starta eget. Och då får man all kunskap i vad finns det för olika bolag. Hur ska man förhålla sig till olika myndigheter som skattemyndigheter, Bolagsverket. Man går igenom budget, alla de här som man kanske kan tycka väldigt krångliga sakerna. Men det försöker vi gå igenom så gott som möjligt så att man har en bas att stå på så man vet exakt. Och vilken form ska jag använda mig utav. Och sen får vi också information om alternativmedicin och komplementär. Och det är också bra att få en allmän bild om hur mycket
alternativmediciner och olika straffbehandlingar som finns. Sen så är det två projekt som ingår i den här utbildningen. Och det ena projektet, det är att man ska ut på ett företag, en organisation, en vänskrets kanske. Man kan ta vilken grupp som helst. Och kan man så göra en analys på hur hanterar man friskvård? Hur jobbar man med friskvård? Och så kommer man kanske med en conclusion, ett förslag till att så här skulle man kunna jobba med istället. Och sen det andra projektet, då ska man ut och göra någonting på det här, det samma företag eller kanske ett nytt företag. Och där vill jag också visa att vi jobbar med humanfinans som kan hjälpa till att lösa den ekonomiska biten så att man kan få lån och så. Det är väldigt bra förmåner på det. Så med dessa ord så vill jag tacka er så jättemycket för att ni har velat lyssna på mig den här stunden. Och ni får gärna komma efteråt sen och fråga om det är något speciellt som ni vill ha mer information om. Men annars är det bara att ni anmäler er eller går in på hemsidan och tittar mer och tar reda på mer. För det finns alltid personal där som kan svara på alla era frågor. Så tack så mycket!